Vad snurrar det? Vad gör han? Han är trött nu. Ja, Jaha, grattis! Dagens första. tack. Skönt. Varsin. Precis. Och där har vi iPiloten. Nyköpt. Oskar har köpt en ny båt. En ny båt. Vad var det inte här? Sliter linan, eller? Det såg ut på fisk. Åh, vilken kul hugg då! Smacka igång, sa det. Åh, han drar. Det är fint. Här måste du väga. Ja, det kan vara över 3, va? Ja, det är kul. Ja, han smackar på rejält i hugget. 3,9 kilo. Det är helt okej för att vara 20 juli. Och typ 22 grader i vattnet. Ja, fruktansvärt hugg kan jag säga. Smack! Det här är min tredje fisk. Ja, det blir 4 poäng nu. Andreas har 5 fiskar. Och 9 poäng. Eller? Så att jag ligger under än så länge, men nu kommer vi. Det börjar ta sig ändå. Vi prövar gammal storm. Det här är kul. Jaha, hur går det? Det här är min 4:e fisk, så det går sådär. Han ger sig inte.